Sverigedemokraten Julia Kronlid är kreationist. Hon tillhör uppenbarligen den excentriska skara inom frikyrkligheten som tror att jorden är en nyponrosig snärta på 6000 vårar. Detta väckte ett ramaskri i Sveriges riksdag under måndagen, eftersom Kronlid kandiderade till posten som andra vice talman. Till sist blev hon också vald. Hur skulle det gå nu för stackars Sverige, undrade många, med en nedflandersfigur i talmanspresidiet som smyger runt och baktalar dinosaurier så fort Andreas Norlén vänder ryggen till. Mest upprörd var kanske MPs gruppledare, Annika Hirvonen, under sin ymniga röstförklaring. Själv kunde jag inte uppbåda några starkare känslor. Jag har inga förväntningar på SDs vetenskapliga vurm, se bara på klimatpolitiken, och Julia Kronlid äger trots allt den centrala kvaliteten att inte vara Björn Söder. Men jag har faktiskt fel. Vi bör alltid ställa höga krav på politikers rationalitet och respekt för vetenskap. Oavsett vilket parti de tillhör. För de finns ju lite överallt, tomtarna. Inte minst när två eller tre av Hirvonens partikamrater är samlade. År 2015 fick Sveriges vice statsminister, Åsa Romson, MP, en rak fråga i radions Tankesmedjan, tror du på elallergi? Hon svarade lika rakt, ja, sedan pudlade hon, via ett pressmeddelande, nej, hon menade bara att man måste ta människor på allvar när de tror att de har elallergi. Det lät lindrigt övertygande, kanske för att MP har åldriga anor i genren. I en motion från 1994, signerad av bland andra Birger Schlaug, kritiserades de, så kallade lärde, som avfärdar elallergi. MP krävde att Sverige skulle övergå till byggteknik som gör att de elektromagnetiska fälten både i hemmet och i arbetsmiljön avskärmas. Schlaugs partikollega, Jan Lindholm, arrangerade föreläsningar och seminarier om strålning, i riksdagen, så sent som 2016. Samt gav riksdagens utredningstjänst i uppgift att luska i frågan om chemtrails, alltså huruvida världens ledare släpper ut kemikalier via jetplan för att göra vanligt folk fogligt. Många miljöpartists fajblesse för alternativmedicin, som homeopati och healing, har också lett till interna slitningar. Långt ifrån alla miljöpartister är radikalt alternativvetenskapliga, förstås. Men visst finns där en röd tråd, en tradition av misstänksamhet mot moderna maskiner och metoder, samtidigt som det traditionella och naturliga omfamnas, ibland oavsett vad forskningen säger. Här finns det rent av en konservativ beröringspunkt mellan MP och SD. Riktigt problematiskt blir denna hållning när den gör avtryck i sakpolitiken. Som 2017, då SMP-regeringen drog upp en livsmedelsstrategi med målet att 30% av den svenska jordbruksmarken ska vara ekologisk till år 2030. Detta trots varningar från forskare om att ekodling är skadlig för miljö och klimat. Det borde ju ha lett till debatt, men inte ett ord från regeringen. Socialdemokraterna fogade sig, som i en dimma av chemtrails. Och även om man kan vara emot kärnkraft av fullt rationella skäl, är det uppenbart att MPs motstånd är djupt ideologiskt. Varför skulle man annars hänvisa till haveristforskare? Men låt oss hoppas att måndagen har fått alla i riksdagen att öva upp sin känslighet för oförnuft. I bästa fall så till den grad att de kan se när det egna partiet är ute och hojar. För det är ju alla, med jämna mellanrum. Nästa steg blir att omsätta förnuftet i praktisk politik. Det finns hur mycket dumheter som helst att åtgärda,